Hej allesammans och välkomna till adventskalendersäsongen 2024 och årets första adventskalender. Vi börjar med en favorit för många som har varit en favorit hos många i många år, nämligen Lumene. Och Lumene är ju ett märke som har haft kalendrar väldigt, väldigt länge och öppnat väldigt, väldigt många. Hur som helst, idag ska vi slita upp hela den här och se helt enkelt om det är värt det. Och ja, det här blir den första adventskalendern. Nu kör vi igång! Alltså, jag är så taggad. Som ni vet så är adventskalendersäsongen lite annorlunda i år. Men det stoppar inte mig från att öppna en himlans massa adventskalendrar ändå. Glöm inte bort att lämna en kommentar, gilla, lämna vilket som helst engagemang ni vill dela. För vi vill ju såklart att det här ska bli den bästa adventskalendersäsongen hittills. Vi börjar alltså med Lumene. Lumene är ett finskt märke som har hudvård, kroppsvård, eller har de kroppsvård längre? De har haft, har kanske, jag vet inte, hudvård, smink, you name it. Och är otroligt populärt. Det här lilla sliven på baksidan står exakt vad som är i, så den slänger vi iväg. Alltså jag måste bara säga att det här måste vara Lumenes vackraste adventskalender hittills. Jag har satt det då i halsen så in i bomben nu när jag pratar. Men det här måste vara Lumenes vackraste adventskalender hittills. Jag tror att jag har öppnat Lumenes adventskalender 8 år eller någonting. Och om jag ska vara helt ärlig så är det inte jättestor skillnad på dem. Men förpackningen otroligt vacker. Vi ska se vad som händer när jag öppnar den här. Okej, wow, om den var vacker på utsidan, kolla insidan. Otroligt vacker, okej, låt oss slita upp den här. Som ni vet, alla adventskalendrar som jag alltid öppnar, om de har en rabattkod, om de har en reklamlänk, det är alltså en länk där, om ni handlar via den, det kostar er ingenting och så vidare, så får jag en liten liksom procent av det som är liksom så. Och om ni då handlar en adventskalender, gör gärna det via mina reklamlänkar. Det gör att jag kan köpa fler kalendrar, köpa fler avancerade och dyra adventskalendrar och få hela det här maskineriet att gå runt. Nu hoppar vi in med ett jävla shot på mig då, hörni. Ettan har vi längst upp. Lumenes adventskalender brukar inte ha som sagt någon jättestor variant. Den är lite vad den är, men det är inte heller en jättedyr adventskalender. Först ut så har vi en fullstorlek och det här är Lumenes Natural Glow Skin Tone Perfector. Deras flytande blush alltså i Natural Glow 6 Plum Blush. Är det här en ny färg? Alltså jag tror typ att det kan vara det. Jag har en peachig och en rosa. Jag kommer inte ihåg exakt vad de heter. Men har de verkligen haft en plum blush? Kanske är den ny, kanske är den bara för adventskalendern. Det här är en jättefin blushformula. Väldigt mjuk på huden. Och väldigt lätt att applicera. För den är inte sådär dunderhög pigmenterad som många, vad ska man säga, är rädda för. Så tycker det är svårt att applicera. Ska jag sätta tillbaka de här bara för att den var så fin eller? Men de, nej. Jag gör inte det. Fuck it. Lucka nummer 2. Man kan inte direkt spara den här heller. Men den är verkligen otroligt, otroligt fin. Okej, jag tror att jag kommer behöva lägga ner den här. Han är inte så stabil. Den här. Hallå. Stopp. Lucka nummer 2. Nej men det är liksom, Lumenes adventskalendrar har liksom varit lite i samma veva jämt, storlekarna är ungefär densamma. Och du vet så, det här är deras Oat Milk Oil Cleanser. Det här är alltså en oljerengöring som åker på huden. Och sen så lägger man till lite vatten så blir den väldigt mjölkig. Trevlig serie, jag gillar generellt hela Oat-serien från Lumene. Jag gillar Lumenes hudvård, jag tycker att den är bra, jag tycker att den är prisvärd. Men det är ganska mycket parfym i många produkterna. Och det är inget, jag vill säga det att jag hatar inte parfym på något sätt i hudvård. Men det kan vara en liten hög irritationsgrej för många. Och tyvärr har jag upplevt att det är så med Lumene. Att de har ganska hög koncentration av vad det nu är. Syntetiska parfymer eller eteriska oljor. Men oavsett så har det varit en liten irritationsmoment för många hudar. Den är 24, jag vill öppna den. Men jag följer, nej jag måste lägga den ner. I am so sorry guys, but I have to. Den är helt, alltså de är så fina kartongerna. Nej men du vet, krämen och sånt kommer ju vara i samma storlekar som de fan alltid är liksom. Och det är den här storleken. Det här är riktigt bra resestorlekar för de är 15 ml. En standard hudkräm är 30 så det här är tekniskt sett en halv storlek. Det här är i alla fall från deras Nordic Bloom-serie. Och det är deras Anti Wrinkle och Firm Day Moisturizer. Hela den här serien är en sån här ganska rik serie som inte direkt är fet. Som ska hjälpa till mot fina linjer, plumpa huden återfuktande. Jag som är väldigt torr tycker om den här serien. För att den är liksom utformad för att verkligen hålla en lite droopande hud uppåt. Och den är fin. Ingenting superspeciellt tycker jag. Men ja, jag förväntade mig de här storlekarna på lilla Lumene kalendern om jag ska vara helt ärlig. Jag förväntade mig inga, speciellt inte när jag såg liksom själva storleken. Hade de helt plötsligt haft en
superstor kalender som var bulkig och så. Jag hade förväntat mig andra storlekar, men I did not. 4 har vi här. Åh, den är så fin. Det är typ lite deppigt då. Förstör den här. Åh, vi har en rese av deras Dewy Glow Setting Spray. Det här är en väldigt lystergivande setting spray som jag tycker påminner väldigt mycket om typ så Max Fix Plus och så. Mycket typ så glycerin, lyster, återfuktning, men får också sminket att hålla bättre. Inte en av världens bästa setting spray i form av, ni vet så, att sminket ska hålla. Ja, det förlänger sminket, men det är inget överdrivet kaosigt liksom. Men den är nice, speciellt om du gillar en dewy little mistilistish. Det där var för nummer 5 eller? Öppnade jag nummer 5 nu? Nej, 4. Jag trodde att jag direkt bröt reglerna. Jag vet, jag är hopplös. Man tycker att man borde vara proffs på att öppna väskan över det här laget, men det är gumman. Åh nej. Åh, tror att jag sitter på ett högt bord, så det. Vad tycker ni om min setup i år? Jag har flyttat ner i källaren i år för att det var så jävla varmt på övervåningen förra året. Ah, ja. Nästa är faktiskt en full storleksprodukt och det här är Luminous Lash och Eyebrow Serum Overnight Care. Så det är alltså typ som ett ögonfranserum, du vet, lite likt alla de här från X-Lash och så. Jag har faktiskt inte testat, åh, jag har franslim under min nagel. Jag har faktiskt inte testat Luminous Lash och Eyebrow Serum, men kul med full storlek, den är så mycket som 5 ml, det är fan mycket. Den är inte jättedyr tror jag. Vi har haft en stor diskussion om det här med Lumene och priser på senaste. Vi ska se om vi kan hitta nummer 6 medan jag förklarar. Det här är lucka nummer 6. Alltså Lumene släppte en foundation här nu nyligen. Och den alltså kostar mellan 400-500 spänn. Jag vet inte när Lumenes foundations blev så jävla dyra. Men överlag så är fortfarande Lumenes varumärke relativt prisvärt. Men det har definitivt gått upp i pris senaste åren. Sen har vi då en, den här har jag testat. Jag tror att det här är en av deras nya produkter. Det här är en parfymfri, Nordic Sensitive heter serien. Och det är deras Weightless Moisturizer. Också 15 ml eller? 10 ml är det i den här. Och jag gissar att det här är en sån liten gel moisturizer typ. Har inte testat. Här har vi 7. Nej, men priserna på Luminas produkter har gått fan överstyr på vissa produkter. Då tycker jag, om man inte kan hålla ner priserna på produkter, då kan man inte släppa dem. Det måste hålla i sin brand identity liksom. Vad är varumärkets identitet gentemot konsument? Och jag tycker det är helt galet att de släpper en sån dyr produkt. Jag tycker verkligen det. Men det, vad tycker ni? Har ni som har läst det här om priserna eller tittat och så, tycker ni att det är rimligt att Lumene tar så? Jag betalade 479 kronor för Lumenes senaste foundation och märkte inte det ordentligt förrän lite senare liksom. Och jag vill bara säga det att jag tycker att det är helt galet. Jag vill jättegärna höra era tankar. Ni kanske inte alls tycker det. Sen har vi en till moisturizer. Så av 7 luckor så har vi 3 stycken moisturizer. Det här är deras Nordic C som är deras vitamin C-serie. Deras Glow Moisturizer. Och deras sån lustgivande variant. 10 ml. 8. Som sagt, det tar mig, det tar min lilla hjärtat att öppna en så fin kalender och bara slita sönder den så här. Det här är Lumenes Radiant Youth, som också är en ageless serie hos dem, night cream. Och den här vet jag att jag tycker riktigt, riktigt mycket om. Den är rik och härlig och god utan att kännas för oljig. Hela den serien är faktiskt super nice. De har ju väldigt många serier vill jag säga hos Lumene. Det finns verkligen någonting för alla. I lucka nummer 9 har vi en till fullstorlek. Och det här är deras Nordic Berry Length and Volume Mascara. Och det här ska alltså vara en längdgivande mascara. Jag har ju då inte testat den här tror jag. Jag har testat ganska många. De har en mörkblå i den här förpackningen som är jättetrevlig. Men jag har inte testat den här. Jag undrar om den också kanske är lite ny. Okej. 10. Då har vi en liten kräm i den här också då, eller? Men jag tror det. En liten kröm stämmer. Vi har fått deras Nordic Hydra, som är deras serie då, deras återfuktande serie, den blå och vita, som heter Overnight Cream. Så det här är då nattkrämen i den. Okej. Om jag får välja serier och slumene som jag tycker om, så är det den här Ageless-serien och Nordic Bloom, den rosa som jag visade i början. De tycker jag är härliga faktiskt. Men som sagt, ja, nej, vet inte. Jag tycker också när de kryper upp i pris, så är jag lite sådär också att då kan jag nog köpa bättre produkter, om jag ska vara ärlig. Ifrån deras Nordic Clear, som är typ deras acne-serie eller typ såhär oljig balanserande serie, så är det deras Balancing Clay to Foam Cleanser, 15 ml. Ja, jag föredrar ju själv då en sån här typ av rengöring, men absolut. Vad var det där för nummer då?
Det kommer du inte ihåg. Nej, det gör jag inte. Kan det vara 12 eller? Nej, nu är 12. Herregud. I lucka nummer 12 så har vi den här tycker jag jättemycket om. Det här är Nordic Bloom Vegan Collagen Eye Serum. Den här använder jag slut på helt, och som ni kanske vet för det här laget så är det väldigt väldigt sällan som jag tar slut på hudvårdsprodukter helt. Det är verkligen ett kvitto på att jag tycker om en produkt, för att när jag har liksom använt halva och bildat min åsikt, då går jag vidare till någonting nytt så att jag kan fortsätta recensera saker för er. Man har ju testat tusentals produkter hittills, men det här är ett så trevligt ögonserum. Så lägg den först och sen lägger ni en fetare kräm över, så vaknar ni med de mest plumpade och återfuktande plumpande och återfuktande under ögon. Fucking skitbra faktiskt. Full storlek också. Riktigt trevligt. 13. Vi börjar närma oss halvtid. Ifrån deras Nordic Sea-serie så har vi fått deras Cleansing Gel Scrub. Och det här är en sån här typ av produkt som inte jag tycker om så himla mycket. Den har alltså korn i sig. Det här är inget super abrasive, alltså det är inget som är superhårt, men problemet när man har så här texturerade skrubbar eller vad man ska säga och inte kemiska exfolieringar, så är det ju att du kan få lite så här micro tears i huden som inte du ser. Alltså det är små typ sår som inte syns, och där kan det fodras, alltså givetvis så skadar det ju huden, men du kan också frodas bakterier och typ så. Så jag älskar inte den här typen av gelskrubbs, dock så vet jag att ni är så många som gör det som bara känner mig inte ren annars och så. Köper det, det är bara inte en typ av produkt som jag vill använda på min hud. You do you boo. 14 känns lite tyngre. Aha, en toner från Hydra. Det här är Nordic Hydra, deras, förlåt, det är en essence lotion faktiskt. Det här är deras Aqua Luminescence Beauty Lotion. Och det här är en sån här lite fet, eller nej förlåt, lite rikare, alltså lite tjockare konsistensen. Typ toner eller essence att klappa in i ansiktet för att få mycket fukt. Också jättetrevlig produkt, tycker jag. Very nice, very nice. 15. Jag vill också lägga in en liten allmän påminnelse att jag öppnar ju inte alla adventskalendrar i år, utan ni måste visa ert engagemang. Så om ni har sett att någon kalender har släppts, kom ihåg att skriva ett DM till mig, en kommentar under valfri kalendervideo, vad ni vill bara. Om ni vill se en adventskalender öppnas, då kommer jag att öppna dem. Men jag vill veta från er och höra från er och se från er vad ni verkligen vill öppna, så att vi öppnar saker som ni verkligen vill se i år. Lumines gjorde vi ingen omröstning över, för det var den som var först ut. Jag tycker att man får en liten extra kram och klapp på kinden när man släpper först på hela marknaden. Okej, sen har vi också i samma då som jag gillar. Nej, det här är något nytt tror jag. Det här är Nordic Bloom, men den heter Vitality också. Den här rosa färgen har den vanliga Nordic Bloomen. Och det här är då en Anti-Wrinkle och Revitalize Rich Day Cream. Har inte testat. Den här kanske jag måste lägga i min lilla burk och testa faktiskt. Alltså jag, som sagt, jag gillar Lumene. Jag tycker bara jag har varit lite snedsteg på senaste. You can call me and I will tell you what you're doing wrong. Okej, lucka nummer 16. Gillar Lumines basprodukter allra bäst, men det finns ju inte i en adventskalender. Ooh! Vi har fått deras Natural Glow i full storlek, alltså deras Illuminating Primer. Det här är en återfuktande och lystergivande primer. Och som sagt, är det någonting Lumine verkligen kan, så tycker jag att det är bas. Och den här ser, eller den här är svintrevlig. Det ser ut som att de har gjort om förpackningen lite sen jag testade denna, men jag gissar att innehållet är detsamma. Kul med full storlek i primer också. Det är ändå, vi har den, alltså serumet, mascaran, blushet, primern och ögonserumet som fullstorlek. Och det är ändå en 2, 3, 4, 5. Det tycker jag är ganska bra, för den här kalendern från Lumene är faktiskt inte speciellt dyr. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade, men det var inte jättemycket. 17. I 17 så har vi från Nordic Sea igen, vitamin C-serien, deras Glow Renew Night Cream. Min hud älskar inte vitamin C, har aldrig gjort. Det är liksom inte en ingrediens som min hud, wow, cravar. Det finns en del vitamin C-produkter på marknaden från en del märken som jag absolut älskar. Och det är så som jag tror att tanken är att vitamin C ska vara. Men vitamin C är så omtyckt, och det finns som sagt två, tyvärr ganska dyra produkter inom vitamin C-spektrat som jag verkligen genuint älskar. Och tyvärr är inte Nordic Sea en av de serierna för mig. Dock så vet jag att det är en av deras mest omtyckta.
Lucka nummer 18. Där har vi Balancing Light Moisturizer. I samma serie då som vi fick rengöringen då. Den här är lite mer för typ så obalanserad, lite akne, lite finnig, lite sån typ av hud som är, ja, obalanserat helt enkelt. Och det är dagkrämen, och det är ju ingenting som jag har testat eftersom jag är torr som satin. Satin! Vi ska se vad torr jag är. Vänta, det bara några veckor till hösten verkligen är här. I lucka nummer 19 så har vi en klassiker från Lumene, Brow Care Fixing Gel. Det här är alltså en genomskinlig brungelé. Jag insåg idag när jag hade sminkat mig färdigt att jag inte hade gjort mina bryn. Men det funkar ju ändå. Det är vad det är. Det här är i alla fall ett fullstorlek brungelé. Vi är på 20-talet, så vi börjar närma oss en finito på Lumenes adventskalender. Och i den här så är det Nordic Hydra, deras 72 timmars Hydra Gel Mask. Det här är alltså en ansiktsmask som du kan lägga lite mer av och återfukta jättebra innan smink. Då kan du ha den på, så torkar man bara bort överflödet och masserar in. Eller så använder du den till exempel på natten som en nattmask. Trevligt, trevligt. Alltså det är ju ingen chock här, inte för att vara sån, men det här är ju typ så som kalendrarna har sett ut. Även om inte innehållet är identiskt så är det väldigt likt. Sen har vi Night Moisturizer från Nordic Bloom. Och de här kommer jag nog definitivt att spara och lägga i min lilla så här reselåda. När jag, du vet, ska åka bort en helg eller några nätter. Så älskar jag att slänga ner lite sånt här. Och hela Nordic Bloom-serien är faktiskt trevlig. Otroligt fin under smink då. Alltså dagvarianten. 22! Jag kommer ihåg det året där Lumene släppte en adventskalender. Och mitt i adventskalendern så var det en beautyblender i. Och vi allihopa bara, oh my god! För beautyblender är så himla dyra. Så att en kalender kostar så 800 spänn. Och sen var det en beautyblender som egentligen kostar 200 spänn. Och vi allihopa bara, ah, we're crazy! Det var, vilket år. Alltså det måste vara så, det måste vara en av de första åren som jag öppnade adventskalendern ens. I, oj, det här gillar ju inte jag så mycket. I lucka nummer 22 så är det Liquid Bronzer, och det här är i färgen Summer Glow. De här Invisible Illumination produkterna, blush, highlighter, bronzers, de är otroliga. Jag älskar inte förpackningen, det är därför som jag inte använder dem så jätte ofta. Men jag älskar formulan, det är jättevattniga produkter som är otroligt lätta att applicera, både med fingrar, borste, svamp, så fina. Problemet med en bronzer i en kalender, behöver vi ens prata om det? Alltså vi kanske är hälften som köper den här som kan ha den här. Resten av oss får så slänga i papperskorgen eller ge till en kompis liksom. Och det tycker jag är lite tråkigt. Speciellt eftersom Lumene har typ så 5 miljoner produkter i sitt sortiment. Då vill jag inte ha en bronzer i. Jag tycker att det är okej att ha en bronzer i om man har ett mindre sortiment. För att det är en rolig produkt att få. Det här är också en full storlek. Men om du har andra alternativ, vilket Lumene har, då hade jag önskat något annat. Så man kan komma undan med det, men man kan också sätta sig själv i skiten. Här i är en mascara eller en penna. Nej. Åh! Nordic Sensitive serie. Det här är en fullstorlek och det är deras Rich Eye Cream. Och det är då samma som vi fick förut, vet, i Weightless Moisturizer. Jag kommer säkerligen att behålla serumet, för att just nu har jag faktiskt inget ögonserum uppe i badrumsskåpet som jag håller på att testa, tror jag. Så jag ska definitivt ställa den där, och då kanske jag ska testa den tillsammans med den här. Det här måste som sagt vara en ny serie som jag i alla fall, eller om de har formulerat om eller gjort om färg eller någonting, jag känner inte igen dem i alla fall. Och det här är alltså en rik ögonkräm då från ett känsligt, och det här var ju den som tidigare stod att den var, ja men den är lugnande och vårdande. Och på den andra, jag tänker att det kanske inte fick plats här, så var ju den parfymfri, så jag gissar att den här kanske också är det. Vilket jag gillar runt ögonen. Spännande, spännande. Okej, okay. Jag trodde att det skulle vara något annat, men roligt ändå. I lucka nummer 24 så är det någonting större. Oh, där har de valt ett fullstorlek. Vi brukar få en halvstorlek i sista luckan. Det här är Lumene's Nordic Sea Glow Boost Essence. Och den här produkten är inte någon så här jättestark vitamin C-produkt. Så även om du inte älskar vitamin C, så tycker jag definitivt att du ska testa den här. Det är en superfin, lystergivande gel. Ganska så här, vad ska man säga, klibbig, kladdig, slip and slidig serum till ansiktet som faktiskt är riktigt trevlig. Du får inte svinhöga vitamin C, jag ska väl säga, fördelar, för att vitamin C i den här är ganska låg. Men det är ett väldigt trevligt serum och också jättefint under smink. Det var ju roligt, för det brukar inte vara så här många fullstorlekar i Lumene's kalender. Och snipp snapp slut, hörni. Så var den här jävla kalendern slut, hörni. Och för det första så måste jag säga
att alla de här produkterna, ungefär halva kalendern skulle jag säga, är fullstorlekar. Det är en solklar uppgradering från Lumines sida. Alltså otrolig uppgradering från Lumines sida. Tidigare har vi fått så 20 burkar av de här och vi har inte alls fått jättemånga av dem. Utav de här burkarna i år. Inte för att de här är dåliga, men det blir liksom lite. Hur många gånger kan jag vara såhär bara, Nordic Bloom. Alltså, jag har inte i mig alltså. Utöver det så tycker jag att det är en riktigt nice mix. Spontant hade jag kunnat tänka mig att byta ut några moisturizers mot så. Jag vet inte, en kajalpenna, en toner till. Vi fick ju bara en enda toner eller essence produkt eller, du vet, typ så. Jag tror att det finns mycket man kan göra, men jag tycker att det är, det här måste vara, jag måste nog säga det, jag tror att det här är Lumines bästa adventskalender to date. Och jag gillar speciellt att vi fick så här många fullstorlekar. Och till exempel setting sprayen är ju en grym storlek, den här rengöringen är en grym storlek. Nej men jag gillar den här kalendern riktigt mycket. Ni behöver inte springa och köpa Lumines adventskalender om ni är rädda att den ska säljas slut. För att Lumines adventskalender brukar säljas på alla e-handlarna långt in. Vissa år så säljer den absolut slut. Och det här tror jag definitivt är ett sånt år där den skulle kunna säljas slut. För att det är en riktigt, riktigt bra mix. Är man sugen på att testa Lumines så tycker jag att det här är en av de bästa de har gjort. Kalendern är jättefin. Bra för många åldrar. Jag skulle säga om du har en liten yngre publik där hemma. Ett syskonbarn, en dotter, en son. Alltså då tror jag definitivt att det finns, att det är jättebra. Skulle jag ändrat någonting så är det bronsen. Och det är ingen katastrof, det är bara en liten side note. Tack för att ni tittar på årets första adventskalender! Woo! Jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Det kommer komma fler här snart, men det tar nog en vecka eller två till innan kalendern är i full fucking gång alltså, om jag känner dem rätt. Men jag hoppas att ni är taggade på kalendersäsongen. Och glöm som sagt inte bort att prenumerera, dela videorna, gilla, lämna en kommentar. Glöm inte bort att skriva under kalendervideorna, skriv på alla kalendervideorna för den del. Jag vill se den här, du får inte glömma den här. Det är så vi kommunicerar i år och jag kommer att kappa adventskalendersäsongen på någonstans runt 50 adventskalendrar. Det är vad jag öppnar här och resten kommer vi att öppna live tillsammans här på min YouTube-kanal så fort säsongen har dragit igång ordentligt. Hoppas att ni gillat dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Mwah!